Jag är här för att berätta en story för er. Och den här storyn är ingen saga, för den har ingen lyckligt slut. Men den är ändå inte sorglig. Eller, jo, den är jättesorglig. Men viktig. Och vi måste berätta den, för det har vi lovat. If we have some, but I've always felt the feeling we would die young. Some die young. Some die young. Some die young. But you better hold on. So many things I need to say to you. Please don't let me go. If we say we would die together, some die young. Visste hur många dagar vi skulle få. Ska jag gjort annorlunda? Nå, vad skulle du ha gjort då? Jag vet inte. Njutit mera. Frågat mera. Gjort mera. Men han visste. Och jag tror att han gjorde allt han kunde. Jag vet. Han ändrade så mycket på så kort tid. Ja, och det är det vi ska berätta. With seasons, will you run with the stream, or will you run alone? Or will you run against and finally reveal why some die young? Why some Minns du första gången vi träffade honom? Ja, absolut. Det var ju på lägre. Fattar du att han redan då visst? Kommer du ihåg den där diskussionen om döden? Okej, dags att köra lite diskussionspass. Och jag tänkte, dagens tema är ju döden. Så jag tänkte att ska vi göra så här att vi gör en fyrahörnsövning. Om du går till det där hörnet kan du gå till om du tänker att du tror inte att det händer någonting efter döden. Till det där hörnet där så kan du gå om du tänker att du föds på nytt. Till det hörnet kan du gå om du tänker att du kommer till himlen. Och till det där hörnet om du känner att du vill svara någonting annat.
Okej, varsågoda. Okej, ska vi börja med er, Eddie och Thomas som står här i Det händer ingenting. Hur tänker ni? Varför ställde ni er där? Vet inte vad jag tror på. Typ inget. Man ruttnar väl bara i jorden. Man ruttnar? Ja, men det är ju sant. Alltså kroppen förmultnar ju. Men vad händer med ditt jag, med själen? Ja, jag tycker som Eddie att livet bara tar slut. Det finns inget mer. Men är det inte ganska jäkla orättvist? Några får leva tills de är 100 år gamla medan andra dör när de fortfarande är unga. Och sen att säga att allting bara tar slut rakt efter det. Ja, vad tror du då på? Är du en sån där Jesus-typ som tror på himlen? Att man sitter på ett moln och sjunger sånger i all evighet? Ja, nu är vi nog ganska många som tror att det finns någon slags himmel. Alltså jag tänker mig att himmelen är en sån plats med massa coola fester och massvis med snygga tjejer. Vem skulle inte vilja fara dit? Nå, nu är det kanske inte bilden, himlen kanske inte så där bildlig på det sättet, utan kanske mer så här, jag tänker mig någon slags... Jag är en sol med fläckar, men titta på mig, jag är så fin. Behöver inte göra mig till, bara få passa in. Jag är solen snälla, snälla tänk på hur du pratar med mig. Ey, ey. Jag kanske inte säger något nu, men jag noterar varje grej. Och man kan aldrig göra alla glada, det kommer alltid vara lite svårt att förklara. Gud vet vad vi är, men jag vet att jag är bra. Och denna solen, den har fläckar som en leopard. Solen, den har fläckar som en leopard. Och du vet att jag är en sol som värmer, en sol som alltid vill dig gott. Fattat något. Nej, jag är en sol som fläckar, och snäll men inte dum om du tror det. Du det, jag gör vad jag vill till slut, även om jag ger dig sista ordet. Och man kan aldrig göra alla glada, det kommer alltid vara lite svårt att förklara. Jag är både finare och fulare, men jag vet att jag är bra. Och denna solen, den har fläckar som en leopard. Solen, den har fläckar som en leopard. Och du vet att jag kanske inte säger något nu, men du kommer märka. Han var verkligen sån, brydde sig om alla, sa ifrån om någonting gick fel.
som hon inte gick med på att slösa bort livet. Mm. Kommer du ihåg den där ena gången då Sofia gjorde slut med mig? Jo, du var knäckt i flera veckor för du var lite själv igen. Och vet du vad, det var faktiskt Leo som fick mig tillbaka på mina fötter igen. Så det är här du har hållit hus. Men kom igen nu. Upp och hoppa, nu ska vi få ut. Nej, jag har ingen lust. Jahas. Då sitter vi väl då här hela livet och spelar FIFA. Kan du inte höra det? Det är alla möjligheterna som åker förbi. Vroom, där får en schysst dag på stranden. Vroom, där får en grym biokväll med vännerna. Vroom, där får en fest med massvis med nya människor. Ja, okej. Men du förstår inte. Jag orkar inte med sånt just nu. Jag är helt förstörd på insidan. Jag orkar inte göra saker när det tar så ont. Alltså, nu är det du som inte förstår. Det är det här som är livet och det är det som gör det så coolt. En dag kan man vara uppe i molnen och leva livet glatt och fritt. En annan dag kan man gå sönder i marken. Men varje gång man går sönder så växer man upp och blir starkare. Men man måste våga hoppa för att inte missa allting. Kom igen nu, sätt nog på skorna så far vi ut. Hoppa, falla, ramla hela vägen hem. Gå sönder för
Hej Eddie, är inte din födelsedag ganska snart? Jo. Galet. Då hade det nästan gått ett år sedan vi fick veta. Mm. Fast det känns som om det var igår. Mm. Hej, var har du varit? Du har varit på skolan hela veckan. Har du varit på någon resa? Vi håller just nu på att planera min födelsedag. Alltså Borgbacke öppnar samma dag och på kvällen är det en konsert som vi bara måste gå på. Alltså, fattar du vilken tur? Men, hallå? Vad är med dig? Är du okej? Okay? Alltså du, det låter helt perfekt, sjukt bra. Men det finns någonting jag måste berätta till dig. Okej. Okay. Jag var till sjukhuset för en vecka sedan och fick behandling för en sjukdom jag har haft. Och läkaren sa att jag troligen inte har så mycket mer att leva. Va? Vad menar du? Ska du dö? Men va? Nej. Du får inte. Det är inte okej. Okay. Alltså, du är ju den som har hållit oss upp. Hur länge har du vetat det här? Varför har du inte sagt något? Jag fick veta för ett år sedan. Innan lägre på våren. Alltså va? Har du vetat sen lägre? Japp. Det var, vid det skedet var det inte helt säkert om jag skulle dö eller inte. Men det fanns fortfarande lite hopp. Men det såg inte bra ut. Jag har inte berättat för er för att jag inte skulle vilja att ni skulle tro att jag är en sådan typ som bara skulle dö. Alltså, jag tror inte på dig. Du har ju alltid varit den glada och peppande. Alltså, Du är ju den som har hållit oss upp. Det skulle borde varit tvärtom. Jag har behövt vara. Därför ville jag inte berätta till er. Kom igen nu. Berätta om din födelse. Jag vill höra. Vad händer? Skämtar du? Den blev just inställd. Jag fick höra att min bästa vän ska dö. Nej, men glöm det. Då har du inte lärt dig någonting av det jag försökt berätta. Vi måste ta vara på livet. Jag vill vara med dig nu när jag fortfarande kan. Så snälla. Jag vill kunna njuta det här tillsammans med dig, så berätta nu. Jag vet inte om jag kan. Visst kan du. Vi alla har, ingen av oss vet hur länge vi kommer leva. Vi måste ha varje dag som ni kommer. Och det bästa sättet att spendera sitt liv är med dem man tycker om. Så snälla, berätta nu. Vad händer? Jag vill höra. En stora dag och jag vill vara med och jag vill vara så med så att jag kan se att jag är en del av allt. För en stora dag och jag vill vara med, låt mig leva längre. Kom våren, kom skratten, kom tårarna om natten. Låt mig vara, låt mig vara lite till. Jag är inte beredd att gå. Låt mig finnas lite mer. Jag såg skratten, jag var tårarna om natten.
jag vara med. Då ville jag vara med där. Låt mig vara, låt mig vara. Ville jag vara med, ville jag vara med. Nu orkar jag inte mer. Varför måste det vara så orättvist? Varför just jag? Jag vill fortsätta leva. Jag har inga svar på det. Det finns inga mening. Det finns mening med det här. Jo, så brukar du säga. Men det känns fortfarande orättvist. Det är orättvist. Men du har gjort så mycket åt det där du har fått. Du ska ha fått fler. Väldigt uppmuntrande. Det är inte upp till mig att du delar ut dagar. Men du ska veta att ditt liv har satt spår. Du har gjort skillnad. Ja, jag skulle aldrig kunna orka utan dig. Alla de dagar jag bara ville sitta i mitt rum och gömma mig från allting och alla. Jag tror inte på det. Jag lägger dig själv att älsk. Jag bara påminner dig ibland. Och det betyder så mycket för Eddie och Thomas. Jag kommer sakna dem så mycket. Jag vet, och det kommer jag inte. Så vad händer nu? Coola fester, snugga tjejer. Var inte det du sa? Ja, det var ju ett skämt lite. Känns inte så viktigt för mig nu mer. Vad känns viktigt då? Kärlek, vänskap, liv. Jag tror inte du blir besviken. Jag hoppas det. Jag är trött. Kommer du vara kvar här? Jo, du är trygg. Allt är bra. Så mörkt och där i natten och det tog sin tid.
Kan du fatta att han ville att vi skulle spela på begravningen? Det är så typiskt honom. Han ville alltid att vi ska spela ihop. Men vi har bara spelat för skoj hittills. Nu måste vi spela på riktigt. Men jag har ändå en känsla att det kommer gå bra. Ja, det är det han visste. Jag saknar honom så horiga mycket. Ja, också. Men det känns som att han är här på något sätt. Ja, han kommer alltid vara med och påminna oss om att leva. Varje dag. Och vi har lovat att berätta hans berättelse. Och det har vi gjort idag. Tack för att ni har lyssnat. Nu ska vi gå in och spela för Leo en sista gång. Känner du? Det går i luften. Det känns magiskt. Nästan som att det vibrerar. Jag känner det också. Konstigt nu tror jag att det är liv. Det spelar roll i en piano.